Kör! Starten har gått i ponnyloppet invändigt. Ett Kumlaby Tantedal på utsidan. 4 Fideli. Den följer 5 Castello. Följt av 3 Rino. Det bakom följer 2 Marion Pearl. 6 Hagstads Singla. Längre ner 7 Gransjöns Roxanna och nummer 8 Gransjöns Rex. Då galopperar nummer 6 Hagstads Singla. Galopp även där fram i täten när vi har nummer 5 Castello som är på väg mot täten. 5 Castello är det som leder en liten lucka sedan ner till klungan som följer det bakom. Det har 4 Fideli. 6 Hagstads Singla följer längre ner upp som tredje. 3 Rino där bakom, liksom 1 Kumlaby Tantroll, 7 Gransjöns Roxanna, 2 Marion Pearl och 8 Gransjöns Rex. Men det är 5 Castello som leder, galopp längre ner för 1 Kumlaby Tantroll. Galopp för 4 Fideli. 5 Castello är det som drar på där framme. Castello som leder före 6 Hagstads Singla. Upp som tredje nummer 7 Gransjöns Roxanna. Galopperar nummer 7 Gransjöns Roxanna. Där framme i täten nummer 5 Castello som drar på där framme. Galopp för 6 Hagstads Singla. 7 Gransjöns Roxanna följer som tredje. De fjärde följer 8 Gransjöns Rex. In i sista svängen då med nummer 5 Castello där framme. 5 Castello som har liten lucka till nummer 6 Hagstads Singla. Där bakom följer också nummer 7 Gransjöns Roxanna. Liksom 8 Gransjöns Rex som provar längre ner. Galopp för 8 Gransjöns Rex. Vi ska se nummer 2, Marion Pearl, Molly Skoglund. Där fram i täten 5 Castello som leder. De provar ute i bred front då. En trio, det handlar om 6 Hagstads Singla som galopperar. Nummer 7, Gransjöns Roxanna upp som tvåa. Längre ut provar 8 Gransjöns Rex. Invändigt 5 Castello som fortfarande övertaget invändigt. Här kommer 7 Gransjöns Roxanna. Längre ut också nummer 8 Gransjöns Rex. 5 Castello, 7 Gransjöns Roxanna i andra spår på väg att koppla greppet. Kort grepp, 7 Gransjöns Roxanna. Diskvalificerad nummer 4, Fideli.
är Selma Bengtsson tillsammans med Gransjöns Roxanna som ska få med på lite fotografier innan det är dags för segerdefilering i Dalarna travtränare föreningslopp. Och segerdefilering, det får vi av Gransjöns Roxanna och Selma Bengtsson.